Jag tänkte ikväll fått lite från Herren olika saker. Det ska vi tala om lite grann, om den här tidsålderns slut utifrån lite olika perspektiv. Och hur långt det är kvar, det vet ingen utom Fadern i himlen, så det tänker jag inte berätta. För skulle jag berätta det, då skulle jag ljuga. Fria fantasier, så det är ingen idé. Då blir det alldeles tokigt alltihopa. Den är bara far i himlen som vet, inte ens sonen vet det, säger sonen själv i evangelierna. Men om man ser, jag ska ta upp tre tecken ikväll här. Ett tecken, vi börjar med det mest negativa, så blir det två positiva. Så var inte så oroliga, va? Det första, det negativa tecknet, det är det gigantiska avfallet i västerlandet ifrån kristen tro överhuvudtaget. Och det har accelererat mycket under de senaste 20-25 åren i västerlandet. Även i USA så har det aldrig varit så mycket sekulariserat i USA som det är just nu faktiskt. Och det är ett gigantiskt avfall, för att inte tala om vårt land. För 100 år sedan så i svenska skolan så var det så att då undervisar man i kristen tro, i och för sig från ett luthers perspektiv. Men man undervisar, så alla visste i det här landet vad kristen tro var, vad försoning var, vem Jesus var och så vidare. Det är klart, alla trodde inte på det. Man visste det här, vad det handlade om. Det visste man. Och det, Lewi Petrus, han sa så här att utan den där undervisningen så hade inte pingströrelsen blivit så stor. Därför att det heliga ande kunde bara slå till så här. Va? Så det blev väckelse i bygder på olika ställen. Det var alltså svenska skolan för 100 år sedan. Idag så är det ju genusperspektiv och HBTQ som man sprider från dagis och uppåt och så vidare. Och dessutom så exporterar man det också till andra länder. Så man måste ju säga att det har blivit en förskjutning på 100 år. Då på den tiden då sändes missionärer i 100 000-tals från det här landet ut för att predika Jesus i Afrika, Asien och Sydamerika. Idag så sprids den här draksådden istället ut över världen från Sverige. Och då måste man säga, hur ser Herren på det här? Ja, naturligtvis, det är en katastrof. Alltså det här landet befinner sig i en fullständigt fördärv. Och tror ni inte på vad jag säger, så är det bara att slå upp Guds ord och så jämföra hur det ser ut och vad man säger i det här landet. Problemet med att allting sånt här som sprids i skolorna idag, det kommer långt in i församlingarna, i frikyrkorna också. Sambo, HBTQ och så vidare. Och det är ju ingen välsignelse. Ja, men hur ska det här motverkas då? Ja, det finns bara ett sätt, och det är bön. Och det är desperat bön. Det är alltså att be till Herren att han sänder en desperation i våra hjärtan över tillståndet i det här landet. Och det är den helige ande som måste skapa den desperationen i våra hjärtan. Vi kan inte göra vårt eget förnuft, det går inte. Vi kommer inte in i den desperationen. Vi kommer inte in i den genom förnuft och fina böner, utan det är att den helige ande, hjälp oss helige ande, kom i din desperation över landet och hur det ser ut i det här landet, så att det kan bli väckelse och omvändelse i det här landet. Det är det Herren längtar efter sin församling, att bönen ska komma in i. Och han kommer att svara på det. Han kommer att svara på det. Han kommer att svara på det. Att det kommer en sån nöd i våra hjärtan för de ofrälsta. Och för de som är vilsefarna. De som är avfälliga i det här landet. Så att det börjar på att explodera. Så kan väckelsen bryta ut. I Jesu namn. Så att fortsätt att be i församlingen. Och be om att Herren sänder desperationens ande. Och desperationens smörjelse. Så att det blir förändring i den här staden, höglandet, Småland, Sverige och så vidare. För det pågår en enorm kamp nu. Och djävulen hatar att det blir desperat bön. Det är det värsta han vet. För att då kommer Gud och Herren att svara. Va?
Och då ställs allt på ända för djävulen. Han vill att det ska vara ljumhet. Han vill att det ska vara lugn och ro. Och att ingenting är så farligt. Det är inte så farligt, säger djävulen. Ta det lugnt. Vadå? Du har ju din villa, bil och Volvo och alltihopa, va? Sköt det. Bry dig inte om hur det ser ut i Sverige. Det är djävulens taktik. Men det ska bli slut på det. För det här landet har en kallelse att vara pionjärer. Kristna pionjärer som sänder evangeliet runt om i världen. För det är kallelsen till Sverige som nation och folk. Och så har man bytt ut evangeliet mot perversiteter istället. Kallelsen finns kvar. Men kallelsen har fått fel innehåll. Och det måste återställas, den kallelsen, till pionjärskap runt om i världen, att sprida evangeliet från det här landet på nytt. Det var det negativa, men det var inte så dumt i alla fall. Ska vi ta två positiva saker? Det ena där, det är att det faktiskt pågår stor väckelse i världen. Mer än man tror. Det står inte så mycket om den i kristna tidningar, men det pågår. Idag så förföljs kristna i Kina. Man förföljs. Man får ta ner korsen, man får inte ha bilder på Jesus och så vidare, va? I Kina idag. Kommunistpartiet håller på att dra åt snöret som de har gjort under ordförande Mao Zedongs tid, va? Det är tillbaks nu där. Vad händer för någonting där? Det blir fler kristna. Det är inte sant att när förföljelse börjar mot kristna, då blir det fler kristna. Men när vi kristna lever i ljumhet och när vi lever i kompromiss, ja, då blir det inte så många kristna. Varför det? Ja, det är inte attraktivt. Det är inte attraktivt, va? Men där så är det attraktivt, så att det blir fler och fler kristna i Kina idag. I Indien har de en regim som är hindunationalistisk, som börjar också förfölja kristna på olika sätt i Indien. Vad händer då? Jo, fler blir kristna och lämnar den avskyvärda hinduismen. Det är ju helt fantastiskt. Det sker nu, mitt framför det vi står, jag står här, va? Så sker detta i Indien. Och fler och fler, och förföljer sig, man slår kristna och så vidare, va? Förföljer. Men det bara växer här, ser jag. Och i den muslimska arabvärlden, i Iran, du vet, landet, va? Där gick alltså en av ayatollorna ut i tv och varnade för Bibeln. Smart. Mycket smart, och bättre reklam får man ju reta efter. Alltså han gick ut, den här boken är livsfarlig, så. Det här är en livsfarlig, den får ni inte läsa. Vad händer? Folk försöker få tag i den, va? Jag har bett att någon tokig riksdagsman eller kvinna i Sverige ska gå till riksdagen och säga, varna för Bibeln, då kanske folk ska börja läsa den här. Han vet ju aldrig. Det var ju några riksdagen som för ett tag sedan, det var några år sedan, sa att det skulle vara varningstexter i Bibeln. Det har ju riksdagskvinna, jag säger inte namnet, får ni ta reda på själva. Men i alla fall som sa det, men det blev inga av med det. Men förstår ni, så att det sprider sig idag. Vi är fler och fler kristna i Iran. Och det här, regimen är livrädd för det här. För det innebär ju att det här finns en sprängkraft utan like i evangeliet, va? Och med Jesus. I Brasilien pågår en enorm väckelse, en evangelikal väckelse, va? Som pågår i Sydamerika också, va? Så att det finns alltså, och kineserna säger back to Jerusalem, tillbaks till Jerusalem. Och man håller på, man sänder alltså många av dem där som säger, nu kommer de där kineserna till Afrika och de kommer. Men många av dem där är kristna som sprider evangeliet under radarn. Ingen vet av, va? De är där som gästarbete, men de sprider evangeliet, så. Och så säger vi så här, ni vet, Herren är inte fyrkantig, va? Han kan komma ovan radarn, han kan lika väl komma under radarn. Vi kanske får så här i det här land, vad gör han då? Då kommer han under radarn.
För att han älskar det här folket också, precis som man gör med kineserna, indierna, afrikanerna, brasilianerna och så vidare. Va? Det här är det positiva som sker hela tiden. Va? Och det här måste det här landet drabbas av också. Va? Måste drabbas av det här. Så att det är det. Och nu ska, och det här är någonting som vi verkligen får tacka och prisa. Och vet du, kineserna och Indien, de ber ju för oss. En del av dem ber så här: vi vill inte bli som dem i västerlandet. Låt oss vara brinnande. Men tänd eld på dem också. Det ber de där faktiskt. Det är ju enormt alltså. Nu ska jag komma in på det tredje, och det kommer jag hålla på med mest med här. Det tredje tecknet på denna tidsålders slut, det är faktiskt Israel. Det är glad att se flaggan här. Det var ju så här att 1948 så bildade staten Israel mot alla odds. Det var inte många som, hade någon sagt det på 30-talet att staten Israel kommer att bildas efter andra världskriget, så har de idiotförklarat den personen. Det fanns inga förutsättningar, så man. Men det blev det. Varför det? Ja, det har egentligen att göra med att Guds profetior förverkligas. Han har aldrig berättat årtal sådär, men de kommer förr eller senare. Va? Och oftast när folk minst anar det eller inte tror på det, så förverkligas de. Så har det varit i historien, och det kommer att vara så i den här tidsåldern också. Men under de här 2000 åren så har det varit så att judarna har varit skilt från de kristna i årtusenden. Efter den år 70, ska inte bli lång historia, när Jerusalem blev en ruinhög, när romarna förstörde staden till det blev totalt, och sen fick judarna inte bo kvar där sen under första århundradet, utan fick fly därifrån. Sen dess dagar så har de kristna och judarna varit skilda åt, ända till dags dato. Det är intressant. Det har tagit 2000 år. Men det ingick i Herrens plan. Därför som Paulus skriver, när de inte tog emot Herren Jesus Kristus, så gick alltså evangeliet ut till hedningarna. Och hedningarnas tid har nu, den tiden då hedningar blev kristna, nu varit i 2000 år. Och så säger jag, men vad tog lång tid? Ja, nu är så här, men Herren är en dag som tusen år. Han har lite annat perspektiv än vad vi har utifrån en vanlig vecka. Va? Så är det också, ska vi veta. Vi ska gå till Efesierbrevet 2. Efesierbrevet 2. Ifrån den 11:e versen. Efesierbrevet 2:11. Det är intressant med saker och ting. Det är ju detta att Paulus, han skriver det här till församlingen i Efesus som ligger i nuvarande Turkiet. Men han skriver om vissa saker som egentligen är som det skulle vara då. Ja, det var ett kort tag, men det blev inte så. Men nu börjar det förverkligas. Nu alltså. I denna tid. Han skriver så här: kom därför ihåg, det var tidigare, ni var födda som hedningar och kallas omskurna av den som kallas omskurna. Så omskurna är hedningarna och omskurna är judarna här. Mm. Ni föddes som hedningar, men omskurna som kroppmänniskor. På den tiden var ni utan Kristus. Utestängda från medborgarskapet i Israel. Och utan del i förbundet med deras löfte. Ni var utan hopp och utan Gud i världen. Ska jag berätta en sak? Så är det med en människa som inte tror på Jesus. Det är en beskrivning det här. Så är det idag i Sverige. Tror man inte på Jesus så är det som det står här. Det är därför man behöver ta emot Jesus och bli frälst. Va? Det är för att man är utan Gud och utan hopp. Och man har inte del i förbundet, man har inte del i löfterna överhuvudtaget när man är hedning utan Jesus. Och har man inte Jesus, då är man hedning, fast man är svensk. Så ser det ut.
Och det är därför det är så viktigt med att en hedning tar emot det. Jag var hedning en gång i tiden. Nu är jag hedna kristen. Men jag är framförallt ett barn till Jesus. Jesus som bror. Och min far är, himmelens far är min far. Och jag har faktiskt massor med syskon. Var sitter de? Men de sitter ju här. Märker ni inte? Det här är min släkt. Ni sitter ju här. Blodsband, vad är det med det? Ja, ja, det är inte så viktigt. Men det här är det viktigaste. Det här är släkten. Vi måste ju trivas med varandra. Vi ska ju vara ihop en evighet. Va? Det är fantastiskt. Vi sjöng just nu, vi ska till himmelen, va? Ja, men där får vi vara evigheters evigheter, va? Det är helt fantastiskt. Vi kommer inte vara precis lika som vi nu. Kommer vi förvandlade, halleluja. Så det kommer bli jättebra på det sättet. Men nu, genom Kristus Jesus, har ni som tidigare var långt borta, alltså hedningarna, ni som var långt borta, kommit nära genom Kristi blod. Genom försoningen, genom korset, genom att han göt sig, att han tog på sig all helvetes synd på korset, så har vi alltså genom Jesu blod kommit nära, vi som var långt borta, säger han. Hedningarna har kommit nära, vi har kommit nära genom detta. Det är ett mirakel i sig, det är ett enormt mirakel, va? Han är vår frid. Han som gjort det två till ett och rivet skiljemuren, fiendskapen. Alltså han har gjort två till ett, han har gjort en mänsklighet av judar och hedningar. Men judar och hedningar kan bara vara ett folk i Jesus Kristus. Och inte någon annanstans. Annars är det två olika folk. Men i honom så är vi ett, därför att han rivit ner muren. Det är det Paulus skriver. Han har rivit ner muren mellan de som var nära och de som är långt borta. Mellan judarna och mellan hedningarna har han gjort. I sin kropp har han satt lagen ur kraft med dess bud och stadgar. För att sig själv göra det båda till en enda ny människa som skapar frid. Nu ska jag berätta en sak för er. Det här har väntat i 2000 år. Men nu sker det. Observera. Det här har inte förverkats på 2000 år. Det som jag läser nu. Utan det har varit två olika folk. Och de bägge två har fiendskap mellan varandra också. Dessutom under 2000 år. Man har inte velat beblanda sig med varandra. Alltså den mur som han rev ner, som han har rivit ner, den byggdes upp ganska snabbt. Så att det blev alltså två olika. Så den här muren, den fortsatte att vara under nästan 2000 år. Det är profetiskt det här. Men nu sker det någonting. Efter denna. Sen Israel, judarna fick en egen stat. Och varför fick de en egen stat? Det var Guds vilja, för han har lovat dem. Men det var många årtusen sedan han lovade dem, men så blev det. Men nu sker det någonting. Vad är det som sker? Jo, det sker att de kristna börjar upptäcka Israels roll i Guds plan. Som har varit förborgat i nästan 2000 år. Därför att man satt Israel, det var vi som var Israel. Det var inte judarna som var Israel, utan vi var Israel. Och vi är Israel på ett sätt. Varför det? Jo, för skiljemuren är nerriven. Skriver Paulus. Det andra som sker just nu, det är att fler och fler judar tar emot Jesus och blir frälsta just nu. Det är något nytt. Det har inte skett förut under 2000 år. Så det är en profetisk tid vi lever i, va? Jag var nere i Israel i november. Det är mellan 50 och 60 000 judar nu som tror på Messias. Som öppet bekänner att Jesus är deras frälsare. Och det ökar hela tiden. Vad är det med dem där? De människorna, de Messias som du gör, det är mina syskon.
Därför att skiljemuren nu har rivits ned. Den har varit uppe 2000 år. Kristus gjorde det då, men det har väntat i 2000 år för att det ska förverkligas. Och det kommer att öka ännu mer. Det kommer att öka ännu mer. Så skulle försona de båda med Gud i en enda kropp genom korset, där han dödade fiendskapen mellan judar och hedningar. Korset är också ett försoningens tecken med det gamla förbundets folk och det nya förbundets folk. Va? Och det är den tiden vi lever i nu. Därför att det här förverkligas. Jag låter som en tjatig pappegoja, men det här är profet. Ja, förstår ni? Det är det som sker just nu. Vi kan läsa de här texterna. Ja, det är fantastiskt att Paulus skriver så. Han har rivit ner skiljemuren. Men jag har aldrig tänkt på konsekvenserna. Hur blev konsekvenserna strax efter det här brevet? Det blev ju inte alls så. Det är nu det sker. Det är nu det förverkligas. Mitt framför ögonen på oss. Varför ska vi välsigna Israel? Därför att de är Guds utvalda folk. Och dessutom välsignar vi dem. När hedningarnas antal är fullt, skriver Paulus i Romarbrevet. Och när är hedningarnas antal fullt? Det vet vi inte. Eftersom vi inte vet det får vi fortsätta med mission. Och eftersom vi inte vet det så får vi fortsätta att vittna här i Sverige. Och eftersom vi inte vet det så får vi be om väckelse i Sverige. Men när det är fullt, skriver Paulus, då ska Israel bli frälst. Då ska Israel bli frälst. På vilket sätt ska de bli frälsta? De ska se som vad heter han, Pontius Pilatus skrev, Jesus från Nazaret, judarnas konung på korset. Det var profetiskt skrivet, även om han var en cyniker och fruktansvärd människa i sig. Men det var profetiskt därför att han är det. Och de blir de sista av folken som kommer att upptäcka. Guds utvalda folk blir sista som upptäcker att Messias, att Jesus är Messias. Och det håller på nu. Alltså är det ett tecken på att vi lider mot denna tidsålders slut. Halleluja som församling. När ni ser att detta händer, räta på era huvuden för förlossningen alkas. Jag har så mycket att ta hand om än i mitt liv. Jag har så mycket grejer jag måste göra och så vidare. Jag säger Jesus, så får du väl vara kvar 100 år till då. Va? Du som har så mycket att göra. Nej, men snälla, lägg av va. Det är Herren, vårt hemland i himlen. Observera att det är hemlandet, det är himlen, det är inte det här. Vi är här som främlingar och gäster, som Lina Sandell skrev. Vi börjar vi erinra oss mycket att vi är främlingar och gäster. Vi ska utföra det som Herren säger att vi ska göra. Va? Men det blir också samtidigt att vårt hemland är himlen. Vi tillhör en annan värld, vi tillhör en annan tid, vi tillhör en evighet. Va? Vi får inte glömma av de sakerna. För då stirrar vi oss blinda på alla problem här, va? Och säger, hur ska det gå, hur ska det bli? Och vad som en gammal tant sa åt mig, hur ska det gå, hur ska det sluta? Ja, men det är det enda vi vet, säger jag. Hur det ska gå, det förkunnar Guds ord, det kommer inte bli så roligt, men det kommer bli bra. För Jesus kommer åter, va? För den som är tror. Fantastiskt, va? Så skulle han försona bära. Han har kommit för att kunna frit för det som var långt borta, för hedningarna. Va? Och frit för dem som var nära. Genom honom har vi båda en och samma ande tillträde till fadern. Ja, tillträde till fadern, både judar och hedningar. Som genom Jesu Kristi kors och genom hans blod så har vi tillträde där. Och det som är det fantastiska att vi ser det här. Må vi öppna ögon och se hur helige ande och Guds ord förverkligar det som sades för 2000 år. Mitt framför ögonen på oss. Låt oss inte gå andligt blinda och se att Herren verkar idag i den tid vi lever i. Och förverkligar de profetiska budskapen som är så gamla.
Förstår du det här? För mig, jag blir helt galen. Alltså, det är helt fantastiskt. Tänk att leva den här tiden. Och han förverkligar de här budskapen, va? Hela tiden. Det är ju helt enormt, alltså. Man kan stirra sig blind på hur hemskt det är i hellandet. Men det kommer att bli förändringar här också när han ständer en desperat bön. Men det är också att se vad han gör ute på vår jord. Och vad han gör i Israel just nu. Alltså. Hur de börjar ta emot honom. Jag träffar några evangelister. Judar som var evangelister. Va? De är ute på i Tel Aviv. Där, på stranden. Va? Så delar de ut Nya Testamentet på hebreiska. Och så vittnar de om Jesus. Och de som tar emot Jesus döper de i Medelhavet. Så går det till i Guds rike. Alltså förstår ni? Alltså det här är som sker just nu. Det var helt omöjligt bara för 30-40 år sedan. Och det bara accelererar. Sen finns det mycket motstånd där. Ortodoxa judar som förförde dem och så vidare. Men det ingår, säger de. Precis som det kan ingå för oss här. För jag menar, det är ju så att tror vi på Jesus, följer honom som lärjungar också, ska vi komma ihåg att vi får utstå också. Det ingår. Det ingår faktiskt. Ifrågasättande, förföljelser. Jag har inte fått fysisk förföljelse än. Men jag läste om en 11-årig pojke där i Malmö som hade ett kors och blev nedslagen. Va? Så att, ja, vad ska vi säga om det? Ja, det är som det står. Det är nog om ni går lärjungen som mästaren, skriver här. Ja, säger här. Ja, då förstår vi. Ja. Halleluja, sa församlingen. Fint. Ja, visst. Därför är det inte längre gäster och främlingar, utan medborgare med det heliga och medlemmar i Guds familj, skriver Paulus. Det är den här mänskligheten. Den nya mänskligheten av judar och hedningar. Där Jesus var centrum. Men, och nu kommer det som kan ställa till. Ni är uppbyggda på apostlarna och profeternas grund. Där hörnstenen är Kristus Jesus själv. I honom fogas hela byggnaden samman. Och växer upp till ett heligt tempel, Herren. Och honom också ni sammanbyggda till en boning av Gud genom all. Nu är det så här. Det här förverkligas nu. Men det här kommer också förverkligas nu. Alltså, apostlarna och profeternas grund, det är tjänsterna. Det är faktiskt tjänsterna. När jag läste teologi på glada 1900-talet, förra årtusendet, då var det alltså apostlarna, det var Nya Testamentet, och profeterna var gamla. Men det är det ju inte, utan det är tjänsterna. Där Jesus Kristus är hörnstenen, och de här tjänsterna bygger upp. Alltihopa. Apostlarna och profeterna. Och då måste vi komma ihåg att vi har inte sett riktigt det här än under de här åren. Det kommer att växa upp nu innan väckelsen kommer. Ni får pröva vad jag säger. Men det är det husbyggaren håller på med också. När han förverkligar det ena så kommer han förverkliga det andra som inte har sett motstycke till. Alltså. Och då beror på att jag pratar om det här med de messianska judar och sa ja, så kommer de bli. De köpte vad så. Men det är värre med de kristna i Sverige. Men i alla fall. Men förstår ni, vilken fantastisk. Det här, när det reses upp, då måste djävulen ge vika. Det Jesus Kristus och hörnstenen. Förstår ni varför? Förstår ni varför djävulen skickar in i församlingar, liberal teologi, ifrågasättande av Guds ord, allting så. Varför skickar han in? Leva på ett annat sätt än vad Bibeln undervisar om i äktenskap och sambo och allting sånt där. Varför skickar han in det? Han är livrädd för det här. För förverkligas det här, då han förlorar. Då kommer församlingen att stå fram i all sin grund som Kristi brud och vänta på brudgummen när han kommer åter på himmelens skyar. Vi ska ta och titta i Malakis också, Gamla testamentets sista bok där. Och det har med det här att göra egentligen.
Malaki, fjärde kapitel. Står det vers 5, fjärde kapitel vers 5. Så jag ska sända profeten Elia innan Herrens dag kommer, den stora och fruktansvärda. Och många har sett det här, att det är Johannes döparen som ska komma. Ja, det stämmer. Men han kommer ju inte för den Herrens fruktansvärda och stora dag. Det var det ju inte. Det var ju ingen sån dag då. Utan det kommer ett tillfälle till. Som kommer. Och vi står inför det där Herren utgjuter Elias ande på nytt. För att förbereda folket. Eftersom folket inte är förberett i västerlandet, så sänder han det också. Och då står det så här: han ska vända fädernas hjärtan till barnen och barnens hjärtan till deras fäder, för att den kommer att viga landet åt förintelse, säger Herren. Ja, och det är många tolkar det så, det är inte fel, det är ju barn, det är familjer och så vidare. Men det finns en djupare syn i det här: fäderna är judarna och vi är barnen. Det är faktiskt så. Det är igen det som sker, som jag sa i Efesierbrevet 2. Det är det som vi profeteras om här. Att fädernas hjärtan, judarna, ska se att vi tillhör dem. Därför att de tror på Messias. Och vi ser att det är fäderna. Vi får från dem det Herren har uppenbarat genom ordet, genom judarna och Israel på det sättet. Alltså sker det än det att fädernas hjärtan till barnen och barnen till fäderna. Mellan judar och hedningar. Det är precis som det står i Efesierbrevet 2. Det står redan här. Och det är, vem ska göra det? Jo, profeten Elias smörjelse ska göra det. Profeten Elias ska smörja sig. Precis som han gjorde, han förberedde Messias ankomst genom Johannes döparen. Då kom Elias smörja sig över Johannes döparen. Men innan Herren kommer på himmelens skya, så sänder Herren Elias ande, som gör att judar och hedningar vänder sig till varandra med Jesus Kristus i mitten. Det är det vi står inför. Det är därför djävulen sänder Isabels ande. Och när Isabels ande, då vet man att Elias ande är på väg. Så skedde det i Johannes döparens tid också. När han där, då kom Herodias där och dansade och så vidare. Och så vidare. Det var Isabels ande i henne. Så mot Elias, som högg huvud av honom. Men det kommer också tillbaka. Det står i en församling av de här i andra och tredje kapitlet i Uppenbarelsebok, så fanns Isabel också i en av församlingarna i mindre Asien. Va? I Uppenbarelseboken. Så det kommer igen. Det är ingenting som blev avskaffat under Ahabs tid och när Elia var profet. Utan det kommer igen i Johannes döparen och det kommer igen i den sista tiden. Det är Satans drag, va, på det sättet. Va? Och skapa splittring, uppror av olika slag. Det är därför vi har ett land där det är uppror idag. Vad är det för? Det är Satans brännverk. För han vet att Herren håller på att utgjuta sin ande på ett mycket mäktigt sätt. Kommer att göra det. Och därför kommer striden att bli ännu värre. Oroligheterna bär. Vi ska be att inte de kristna blir angripna och att landet bevaras. Men det kommer att bli värre. Det kommer att bli värre. För djävulen är besegrad, men han är inte död. Är någon som tror att den är död, så tar vi ett allvarligt samtal efteråt. Han lever. Ja. Men han är besegrad och han vet att när korset proklameras och när Jesus blir förhärligad, då är han besegrad. Och därför, det är då han är besegrad. Inte vi springer i egen kraft, hoho, vi är halleluja. Det hjälper ingenting. Det är löjligt och patetiskt. Utan det är korsets kraft och Kristi blod som han är besegrad. Och därför måste vi hålla oss till korset, för det är vårt segervapen.
Det är segervapen. Och det är här vi måste väckas. Som kristna måste vi väckas upp ur slummen på det sättet. Alltså. Att det är korsets kraft som ska förmedlas. Den heliga andes smörjelse genom korset ska göra detta. Men Jesus är centrum. Halleluja! Ja! Vi ska ta en berättelse till. Och den Lukas 15. Om de här sakerna. Liksom den förlorade sonen. Egentligen är det fel överskrift. Det berättas om den barmhärtige fadern. Det är vad det handlar om. Det är vad här texten egentligen handlar om. Det är han som är i centrum. Och ni har säkert hört den här berättelsen och utläggningen många gånger. Men jag ska göra på lite annorlunda sätt. För jag tror att också den här berättelsen ingår i det som sker just nu. Profetisk berättelse. Någonting som sker i andevärlden och som är i parallell med Efesierbrevet 2. Faderns vidare sa, en man hade två söner. Den yngre av dem sa till sin far, far ge mig del av förmögenhet som ska bli min. Då delade han sin egendom mellan dem. Några dagar senare packade den yngre sonen ihop. Halset det reste långt bort i främmande land. Där levde han hämningslös och slösade bort sin förmögenhet. När han gjort till slut på all drabbas delade han av svårsfält och började lida nöd. Då gick han bort och tog tjänst och den här landets medan skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskidor med svinet, men ingen gav honom något. Ja, det var ju intressant. Utifrån judisk kontext så är det en katastrof. Han får vakta svin som orena djur. Dessutom. Men intressant är att den här yngre sonen, han representerar, trots att det är en judisk kontext, han representerar hedningarna. Man förslösar sitt arv. Med skapare av Gud till Guds avbild. Men de förslösas till arv av falska religioner. Av ett liv i sus och dus. Och det blev så långt så att de blev på svinets nivå. Och det här passar in på hedendomen. All sorts hedendom är egentligen som den här sonen. Han har lämnat arvet. Och det värsta man kan säga är att även en del av väckelsens folk i det här landet lever som den förlorade sonen. Man har övergivit källan med det friska vattnet. Och man har gått och sökt sig till de usla brunnarna. Va? Vilket är en katastrof. Och det blev en katastrof för honom. Och det här är hednarnas livssituation, va? Men vad händer för någonting? Han kommer till besinning. Oh, ja, just det. Han kommer till besinning. Vad innebär besinning? Ja, det innebär att mitt liv är en katastrof. Mitt liv är en katastrof. Vad ska jag göra åt det då? Nej, låtsas inte om någonting. Nej, det hjälper ju inte. Det är i alla fall fortfarande en katastrof. Men så kommer den här in i hans inre. Ja, men far finns ju. Det finns en Gud. Det finns en far. Hedningen tänker, det måste kanske finns en Gud. Då kommer han till besignad och sa, hur många arbetar hos min far har inte mat och överflöd och här svälter jag ihjäl. Jag vill stå upp och gå hem till min far och säga till honom, far jag har syndat mot himlen för dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Då får bli som en av mina arbetare. Han stod upp och gick till sin far. Och så är det hans besinning är detta. Jag har levt som ett svin. Alltså besinningen är, jag är inte värd att kalla sig Guds barn. Jag är inte värd att komma hem till far. Va? Varför det? Jo, därför jag har slösat bort mig. Jag har tagit ut mitt arv. Jag kanske är uppvuxen i ett kristet hem. Men jag har slösat bort alltihopa. Det finns ingenting. Va? Och vad ska jag? Jag tror inte längre. Heller förresten. Alltså, jag ska söka till Herren i alla fall. Va? Även. Om man inte tar emot mig. Därför jag längtar så efter min far.
Det här ligger hos människan. Det finns. Det här är hedningarna. Då kom han till besinning. Medan ännu långt borta fick hans far se om förbarmas över honom. Fadern skyndade fram, omfamnade och kysste. Intressant med far här, va? Det är så här Herren gör. En människa som kommer och bekänner sin synd. En människa som omvänder sig. Vad gör Herren? Han tar emot den människan. Rakt upp och ner. Hon kan ha gjort vad som helst. Spelar ingen roll. Hon har slösat allt av himmelen. Så tar han emot henne när hon kommer. Sån är vår far. Han är förbarmande. Han har förbarmat sig 2000 år över hedningarna. Som i den här berättelsen. Han har förbarmat sig 2000 år. Han har sökt människor runt om i världen. Han har sänt väckelser här, han har sänt väckelser där. Under de här 2000 år. Och det har accelererat under de senaste 400-500 åren. Och det accelererar hela tiden. Varför det? För han vill att sönerna och döttrarna, hedningarna, ska komma till honom. Och han får visa sin barmhärtighet och kärlek, att han förlåter och upprättar. Det är det han håller på med. Sonen sa det till honom: far, jag har syndat mot himlen, jag är inte längre värd att kallas din son. Observera att fadern kysser honom. Alltså, om det var en jordisk far det här handlar om, ska han inte göra så. För det skulle vara under hans värdighet. Därför var då, han har ju förskingrat hela arvet. Han har förskingrat alltihop. Men det är så det är. Med människa. Hon har förskingrat allt som Gud har gett. Men det här är ingen vanlig far. Det här är vår far. Det är ju himmelens far. Det är ju Herren. Och när människa kommer till honom, fast hon förslösat allt, kanske levt ett fullständigt ogelaktigt liv, så tar han emot henne med öppen famn och kysser henne som en kärleksförklaring. Och det har han gjort med hedningarna 2000 år. 2000 år på så här. Och nu går det mot den här tidsålderns slut. Och han längtar ännu mer. Så att människor blir väckta. Så att han kan ta om famnen. Men fadern sa till sina... Är det inte sant att fadern diskuterar inte med honom? Han diskuterar överhuvudtaget inte. Han kysser honom. Och sen ska han ju fest mitt i alltihopa. Han har inte på att diskutera. Där gjorde du fel. Det är inte så här stort argusöga som en cyklon som gror så här. Ja, du gjorde fel. Oh, vad fel du gjorde. Du bad på fel sätt. Du gick på fel möten också. Oj, du var inte det. Nej, men så är inte vår far. Utan bara han. Han kysser honom. Han upprättar honom. Utan att säga ett ord. Så stor barmhärtighet och förlåtelse av er. Det är det svenska folket behöver höra. De behöver omvända sig och komma till tro på honom. Alltså. Och få upprättelse. Jag är enormt i Sverige, enormt psykisk ohälsa för närvarande. Bland barn och ungdomar. Varför det? Ja, men de har ju inga rötter. De vet inte vilka de är. Så står de och säger i skolan att det är inte säkert att du är pojk och flicka heller. Undra på att man får depressioner. Eller hur? Idioti, perverst alltihopa. Det blir befrielse alltså. Befrielse på det här. Men fadern säger sig: ta fram den finaste räkten och kläder och sätt en ring på hans skor, på hans fötter, och hämta jörk. Alltså, han sätter på alla attribut som finns. Du är en arvinge. Du är en arvinge. Du ska ärva i mitt rike. Du är utsedd för att vara i mitt barn. Du är utsedd att vara min lärjunge. Du är utsedd för det himmelska livet. Det är så han klär på dem, ringar, skor, allting. Va? Det är så han gör idag också. Hämta gökalv och slakta den. Nu ska vi äta och fira. För min son var död. Men han har fått liv igen. Han var förlorad med återfunn och festen började. Ni vet, det står så här i skriften. Alltså varje syndare som omvänder sig, så är det glädje i himlen. Himlens änglar gläder sig. Tänk om vi såg den där glädjen.
i våra hjärtan. Vi såg den här glädjen som är i himlen, att en människa blir frälst och får del av den här glädjen som änglarna har, som de som har gått för oss har hemma, va? Över att en människa, det är så stort, det är helt fantastiskt egentligen på det sättet, va? Men så glädjefullt är det i himlen, va? Men så fanns det en son till. Här har vi judarna. Men hans äldre son var ute på fälten. När han nu kom och närmade sig gården fick han höra musik och dans. Han kallade till sin egna tjänare och frågade vad detta kunde betyda. Tjänaren sa, din bror har kommit hem. Din far har slaktat gölkorn eftersom han har fått honom välbehållen tillbaka. Då blev han arg och ville inte gå in. Varför blev han arg? Därför de har inte hållit lagen. Hedningen. De blir accepterade av fadern i alla fall. Genom att omvända sig och tro. Men han har varit hemma på gården. Han har slavat. Han var den äldste sonen. Och varför är den äldste sonen? Jo, den äldste sonen, det var att Herren uttog Israel till att vara hans egendomsfolk. En förstlingsfrukt, den första. Och det är den äldste sonen. Men problemet med honom, det är att han känner inte fadern på det sättet. Han känner fadern som du ska göra, du ska inte göra. Han vet av 613 bud och förbud. Han vet att han har verkligen varit trogen och följt Mose lag och så vidare, så långt det går. Men han känner inte fadern. Men du vet, det är det som håller på att ske nu. Det är det som sker nu. Här har jag slavat för dig i alla dessa år och aldrig gått emot ditt ord. Observera det. Mm. Och mig har du aldrig ens gett en killing så att jag kan fira med mina vänner. Men när han kommer hem, din son, har han festat upp sin förmögenhet tillsammans med horor då du har slaktat gölkalv för. Observera. Titta på hedningarna. De följer inte Guds lag. Jag har hört från en del judar säga. De följer inte det. Och ändå menar ni att han tar emot bara för att tro på att Jesus har dött på korset. Ja, så är det. Men nu har till och med 50 000 judar börjat upptäcka att det är faktiskt så. Och att fadern, han är barmhärtig och kärleksfull. Genom Jesus Kristus. Förstår ni, den här berättelsen förverkligas nu också. Fadern sa till honom, mitt barn, du är alltid hos mig, allt mitt är ditt. Ja, så är det ju. Du är min förstlingsfrukt. Du är mitt utvalda folk. Men nu måste vi fira och glädja oss, för din bror var död och har fått liv igen. Han förlorade med oss. Nu kommer hedningarna. Nu ska vi vara tillsammans. Va? Och va? Ja, men du har inte gett mig någonting. Nej, men han har aldrig begärt någonting av fadern. Utan man måste ju be till fadern också. Herre, ge mig de här. Va? Förstår ni? Alltså, jag upplever den här texten. Den är så profetisk i den tid vi lever i nu. Så att nu upptäcker den äldre brodern vem fadern är just nu i Israel. Och den förlorade sönerna och döttrarna kommer hem undan för undan. Det är vad som håller på att ske just nu. Herre, vi bara prisa och tacka dig. Lovat var det ditt heliga. Tack för att få leva en profetisk tid, Herre. Det du förverkligar vad du har sagt i ditt ord. Och den heliga ande manar oss, Herre, att se de tecken som är idag, Herre, hos Israel, i vårt land, i världen på olika sätt, Herre. Och nu ber vi det, Herre, låt oss ännu mer vakna upp, Herre, och se ditt skeende som sker just nu, Herre. Låt oss bli väckta i vår ande över att det är du som har kontrollen, det är du som är Herre, och du river ner skiljemuren nu, mer och mer. Och att det är du, Herre, vi ska välsigna fäderna så att de välsignar oss som är barn. Och vi tackar och prisar för detta. Och jag vill speciellt också be om din stora välsignelse över den här församlingen.
Att de fortsätter det här med att be om genombrott och desperat bön i Jesus Kristus genom den heliga ande. Så att vi får ett förvandlat land. I Jesu Nazaret. Och jag ber för er som ser på det här på YouTube. Att sätt igång och be där ni sitter. Hemma. Ta det inte som underhållning utan som att det är Herren som kommer över er. Kom heliga ande och bara fyll oss i Jesu Nazarens namn. Ho! Amen.